Hej, jag heter Kenneth. Jag jobbar som IT-tekniker här på Specialteknik. Och det är andra dagen tillbaka från semestern. Så jag tänkte att vi skulle gå runt och kolla lite vad som har hänt i vårt vegetarium. Det har växt otroligt mycket. Så häng med, så går vi runt och kollar. Och som sagt, som ni kan se här så har det växt jättemycket under sommaren. Under vårt semester, så vi kommer få klippa ner lite och fixa i ordning här lite. Men jag tänkte att jag ska visa lite bland våra tomater här. Så jag ska se om jag kan få loss den här. Så. Så har jag massa tomater. Vi har nog ganska många vi kan skörda idag. Och det här ska bli en underbar pastasås, är det tänkt. Vi har även lite gurkor här borta, så jag tänkte att jag ska klippa ner några gurkor så kan vi se hur det går. Mina kollegor har sagt att de har skördat jättemycket gurkor under sommaren. Det växer otroligt mycket gurkor. Så jag ska plocka loss en och sen ska vi gå in och kolla lite på våra nya odling inomhus. Välkommen inomhus då. Här kan ni se att vi har påbörjat lite odlingen inomhus. Vi har våra paprikor här nere. Vi har Vesalius eller melon. Vi är inte helt säkra. Så om någon av er vet vad det här är, lämna jättegärna en kommentar. För vi vill också veta vad det är för något. Vi har jordgubbar på gång här borta. Jag ska gå bort och kolla lite på blommorna här. Vi ser hur det går. Kolla här. De här har vi planterat i år. Många säger att man inte brukar få jordgubbar första året. Men jag tror vi kommer få det här. Vi kan se att vi har börjat få mycket blommor redan, som ni kan se här uppe. Samma här. Det är nästan som man kan se att en jordgubbe har börjat här. Vi har gått runt, vi har kollat lite. Och så glöm nu inte att gilla, prenumerera och gärna kommentera. Och som sagt, som jag sa förut, är om det här är Vesalius eller melon, snälla kommentera och hjälp oss på vägen. Okej, ha det bra. Hej!